Jag måste ju veta vad jag ska göra. Alltså, vi ser ju Eiffeltornet där i bakgrunden. Kan inte du berätta vad det är där borta? har du varit uppe i Eiffeltornet? Nej. Har du? Nej. Då tycker jag att du ska komma. Men du, hur högt tror du? Det står i Paris i alla fall. Hur högt tror du att det är? 370 meter. Ser det verkligen så högt ut? Nej. Nog inte det. 180 meter. Vi kanske tar det på fakta först.